Nu ska vi bedöma blodgaser och syrabas på ett strukturerat sätt. Chanserna är goda att ni kommer att stå med en sån här lapp i handen många gånger under karriären och behöva tolka dem. Och det första steget, är att lyfta blicken och titta på patienten. Har ni anamnesen klart för er? Hur är allmäntillståndet? Och vad har ni funnit i status? Steg två är att bedöma patientens oxygenering. Börja med att värdera FIO2, alltså alla andra värden med avseende på syrgas måste bedömas mot bakgrund av hur mycket syrgas levererar vi till patienten. I det här fallet så är det någon som har kladdat på lappen att det var på luft. Men om patienten har grimma eller ansiktsmask så finns det tabeller där man kan uppskatta hur många procent syrgas man uppnår. Om vi sedan tittar ner på lappen så har vi PO2. Och här är frågan man ska ställa sig, är patienten hypoxisk eller inte? Det ska vara över 11. I det här fallet så har denna patienten 13, så det är helt normalt. PO2 är i sin tur intimt kopplad med vad patienten har för saturation. Här ser vi att det är 99, så det är full pott. Men detta är ett värde som måste tolkas mot bakgrund av Hb, som i detta fallet är fullt normalt på 140. Steg tre är att bedöma patientens pH. Är det under 7,35 så har vi acidemi och är det över 7,45 så har vi alkalemi. Steg 4 är att bedöma den respiratoriska komponenten. Och det gör vi genom att titta på PCO2 som ska ligga mellan 4,5 och 6. Steg 5 är att bedöma metabola komponenten. Och där tittar vi på antingen base excess som ska ligga mellan 3 till 3 eller bikarbonat som ska ligga mellan 22 och 27 i normala fall. Om vi nu har en störning av pH så vill vi veta vilken av fyran eller femman är det som orsakar den. Då är tumregeln att det alltid är den primära störningen som avgör pH. Så att om patienten till exempel är sur med ett lågt pH så är det antingen på grund av ett högt koldioxid eller en metabol acidos som ger utslag i låga bas eller bikarbonat. Om den ena komponenten går åt ett håll som förklarar pH så kommer kroppen i regel att försöka kompensera med att dra den andra komponenten åt motsatt håll. Och här är viktig regel nummer två. Kroppen överkompenserar aldrig. I sammanfattning, om pH är avvikande så kommer det att finnas en primär respiratorisk eller metabol störning som orsakar det. Och sen kan det finnas en kompensationsmekanism som drar åt andra hållet men den kommer i regel inte att ha kompenserat fullt ut.